Och där är vi igång. Så klar vänster Jens. Uppslag. Ingen visste var den tog vägen riktigt. Jens har tappat balansen. Får sina fiskar varma av Kristianstadklacken. Jesper Olsson som står bakom egen kasse och väntar in folk. Hampus Kloss. Bra Mattias att hålla den pucken. Karlsson. Tullande. Skjuter, studsar framför mål. Tullande kan hålla den kvar i zon. Karlsson, Tolander, Berlin, tar inte fram till Jesper Olsson som kommer bort. Och kollar man på Kristianstads boxplay-statistik så har de 84%, vilket innebär att de är en av de bättre i serien i boxplay också faktiskt. Jag tror de ligger fyra eller trea där i serien totalt. Och jag tror att det kommer passa mer om det boxplay som Kristianstad spelar, för att man går ut väldigt hårt och sätter press på forwardsen. Och Mörrum har så pass individuella skickliga spelare så att man kommer lyckas göra bort. Här har vi Hedman som skjuter bort. 1-0 för Mörrum. Hedmans mösare. Han får kliva in på cirklarna. Han siktar in sig och trycka till. Kul för Hedman. Kul andra för mål Hedman. För säsongen. Jajamensan. Nej, tredje. Det tredje. Tredje. Men andra mål. Andra matchen i rad. Precis. Nej, det jag sa precis där. Precis. Spelar väl i Malmö. LDB. Och där har vi kvitteringen. En helt skymd Mattias Pettersson ser inte ett jota. Nej. Det är väl rättvist om vi ska vara ärliga. Ja, tycker jag. 18.05 på klockan och vi har tror att det är Lattulip som står runt och får in den via stolpen, va? Nej, jag tror det var Lagerström, va? Okej, Lagerström. Nästan säkert. Jajamensan, Lagerström samtidigt som David Jonsson lägger vägen puck mot Nord. Vi har mål! Det är Guldén. Som det hela börjar med att Jonsson lägger puck på mål bara. Som jag tror att det är Torlande som kan komma loss i kamp med Torlande. Torlande kommer loss. Blir avväpnad av Breberg i Kristianstad. Tolander försöker en fräcking sorg bakom kassen. Guldén. Jesper Olsson. Jesper som har ett ganska bra skott när han väl får ladda bössan. Grönqvist lägger den i byxan på Lagerström. Fantastiskt skridskoskicklig han är i Illestedt. Och här var det helt slumpmål igen. Är det Lattulip som styr in den? Tror så, att det är så. Ja. Ett långt anfall från Kristianstad som där ett skott från backplats tror att det är... Jag ska inte säga vem som, om det var Nilsson eller Bugge som la in den mot kassen. Wong jagar Nilsson. Jens Svensson. Wong till Andersen. Måste man hem med omslaget här, man har ett långt lag. Duchier frispelar Wikner som är snyggt lägger in den under Mattias Pettersson som inte hängde med i sidleds förflyttningen där. 2-3. Tappar två stycken spelare. 15-59.
Tappar två stycken spelare långt upp i banan. Både Jens Svensson och Brandon Wong hamnar bakom. Vi ser. Och det är en seger för Simon Nord. Dålig fart av Andersén skulle jag vilja säga. Åkningen vad som finns i morgonslaget för tillfället. Gjort. Näslund försätter sig i en svår situation. Mm. Samtidigt som Kristianstad kan göra 4-2. Ja, så Näslund tar på sig lite där känner jag. Ja, det är Brugge som lägger ett fint skott och lägger den så, på ben. Känns inte riktigt som hon har någon energi kvar i morgonslaget just nu. Nej, så pucken studsar på Hedman skridskor och bara smiter precis utanför stolpen. Och det är ingen icing, det slår Johansson av. Där kan Kristianstad Mikael Larsson göra 2-5. Vi återkommer. Vi har en kris till bästa.